Det finns fyra olika typer av människor. Idag ska vi tävla i en sport som ni aldrig testat tidigare. TikTok. Det är ingen sport, Josef. Dessutom tittar du på TikTok 24 timmar om dygnet, Josef! 24 timmar om dygnet? Låter orealistiskt. Du måste hinna äta och sova också. Nej. White and nerdy, just too white and nerdy. Think I'm just too white and nerdy. Can't you see I'm white and nerdy? Nej. Måste vi tävla hela tiden? Jag vill inte bara köra för det är roligt. Nej, Samin! Okej. Vad heter den där spotten som vi ska köra? Jag hoppas det är någonting man får slå eller skjuta människor som paintball. Eller amerikansk fotboll. Just beneath the skin, I must confess that I feel like a monster. Det är inget era. Vi ska köra spikeball. Nej, menar du allvar? Jag menar alltid allvar. Vadå? Så du vet vad det är, Josef? Inte någon. Gula människor, alltså människor! Snälla Raymond, kan du dämpa dig lite? Jag får inte i mina öron. Okej! Okay. Karlsson, vad är spikeball? Får något då nu då? Det är... det här. Okej, här är reglerna. Spelet går ut på att studsa bollen på mattan. Om man slår en boll som det andra laget inte lyckas slå tillbaka, så får man poäng. Man har bara tre touch på sig inom laget. Bollen får bara studsa på mattan en gång. Några frågor? Ja. Får man hoppa på studsmattan? Nej. Fuck! Vad som återstår nu är att välja lag. Jag är etta väljare! Jag är två väljare. Det behövs ingen tvåa väljare när man bara är fyra. Du kommer ändå få välja den som inte ettan valde. Okej. Okay. Jag väljer Josef. Tack Raymond. Fattar du Josef? Det här är vår chans att få revansch. För att vi förlorade i fridrotten. Här är resultatet av hela tävlingen. Och sista plats med 4 poäng. Ja, jag är bäst! Nej Josef, du kom sist! Just det! Och förlorade i ris. Men nu är det vår tur att vinna. Okej, Samin. Det här blir en enkel match. Josef är för korkad och Raymond är för övertaggad. Det här är knepet. När det är vår tur att slå bollen, slår den åt motsatt håll från att motståndarna står. Det är ju elakt, då blir inte ikapp bollen. Det är det som är meningen, Samin. Okej, vi har varsin serve. Man har två försök på sig. Serven måste vara diagonal, men annars får man stå åt vilket håll man vill. Är ni redo? Ja! Jag är med, jag är Michael Jordan. Han är basketspelare, inte spikebollspelare. Serva, Karlsson! Okej. Ha, headshot. Vad var det där bra för nu, Josef? Nu fick de ju poäng. Du ska slå bollen på mattan. Mattan. Just det. Aj. Hur gick det, Samir? Bra, tror jag. Bra, då servar du. Du slår för löst, Samir. Sista försöket nu. Så kast, Samir. Jag kan inte hjälpa, jag är inte stark. Nu är det min serv. Du slår för hårt, Raymond. Jag är en pingvin. Vad gör du, Josef? Varför tog du inte bollen? Jag är en pingvin och de har väldigt korta armar. De har inte armar alls. De har vingar. Min tur att serva igen. Jag som gjorde en väldigt snygg räddning. Jag vet, världens magplaska, så jag ska lägga ut det här på TikTok nu. Okej, nu tog du 4-1 till oss, Samin. Om vi vinner det här poänget också, så vinner vi. Jag ska göra mitt bästa här.
Josef, nu är vi på väg i kapp dem nu. Bra Josef. Ha! Headshot igen, Samim. Åh, jag gillar inte det här spelet. Strunt i det nu. Nu måste du fokusera. Ha! Nu är det lika! Sista poänget vinner! Och det är jag som servar, så ni har ingen chans. Nej, Josef! Vad är det för kompispass? Tack för smash-upplägget. Raymond, du gjorde en bicicleta. Så det betyder att jag vann, eller? Ja. Tjoho, jag är bäst! Karlsson, Karlsson, världens bästa Karlsson. Karlsson, Karlsson, hoj här kommer Karlsson. Karlsson, Karlsson, ingen faktiskt ingen annan Karlsson gillar jag så bra som mig. Karlsson, Karlsson, världens bästa Karlsson. Vackra, snälla, lagom tjocka Karlsson. Genom kloka, underbara Karlsson. Undra på att alla gillar mig.